Nu har vi kopplat en servo till Arduinon och jag kommer att använda ett exempelprogram Sweep som finns under exempelmenyn. Om du inte hittar det så finns här en Include Library och Manage Libraries och via den här så kan du söka efter servo. Och här finns många olika typer. Har du olika temperatursensorer, motorer, displayen och så vidare så hittar du också en programbibliotek för dem under samma ställe. Programmet börjar med include och det är en av de få ställen där vi inte använder semikolon. Överallt annars så har vi semikolon i slutet. Servon får ett namn. Den kunde också heta tumme ifall vi skulle bygga en robotarm eller roder om vi ska styra en båt med den här servon. Positionen som den börjar från är 0, alltså 0 grader. I setupen så berättar vi till vilken pin vi har kopplat servon till och i det här fallet är det 9. Och som du ser här så har vi gett riktiga namn åt servon så blir det lättare att hålla ordning på dem om vi har flera som styrs samtidigt. Så kommer looparna. Vi har en loop där graden går från 0 till 180 och då vi har kommit till slutet i den så har vi en loop som går från 180 till 0. Och i varje loop så skriver vi värdet som fås från loopen till den servo som vi anger här, MyServo. Och så håller vi en paus på 15 millisekunder. Så den här loopen går från och skriver från 0 till 180. Då den är klar så tar följande loop och skriver från 180 till 0. Vill vi ändra på hastigheten så kan vi snabba upp den så här. Genom att ta två steg i taget. En annan möjlighet är att ha lite kortare paus mellan de här byten. Nu skriver jag alltså för hand och manuellt alla dessa värden. Men vi kunde också ha variabler som sköter om alla de här. Och dessa variabler kunde styras av en potentiometer eller en fotoresistor eller någonting annat som vi har kopplat till Arduinon.